Hej på er och välkomna. Ni förstår inte hur taggad jag är på att filma den här videon. För det var då så att jag såg häromdagen att Lynn Ahlborg hade lagt upp en video där hon svarade på samma frågor som hon gjorde i en tidigare video för typ 4 år sedan. Och det är ju den här Team My-taggen som ni kanske kommer ihåg om ni har varit på YouTube länge. Det var en tagg som gick runt för jättemånga år sedan och alla gjorde den och det är liksom basically ett antal frågor som alla svarar på, helt enkelt. Och då i den videon så svarade hon då på samma frågor och så får man se vad hon svarade 4 år sedan versus nu. Och jag tyckte att det var en sån rolig idé. Jag vet också att Billie Eilish har varit med på något liknande, fast då var det att hon svarade på samma frågor fast 10 minuter emellan. Så att jag tyckte det här var så kul och ni vet ju, alltså jag har ju varit på YouTube sen jag typ var ett foster. Så att det här kan bli kul. Alltså för jag vet att jag misstolkade så många frågor tror jag. Om jag minns rätt, det var så länge sedan, för det var någonting med OTP, One True Pairing, det, jag vet inte vad jag svarade där eller talat. Något jag vill säga bara är att det är lite kaos här, jag har inte plockat upp min dator för att vänta på det där himla skrivbordet som aldrig vill komma. Jag har inte fått alla saker på platsen, vilket är lite panik, men jag hoppas att det blir bra snart och att jag kan få upp alla mina kameragrejer och jag måste köpa ett stativ för jag har inget, så att nu sitter ni liksom på en fönsterbräda. Tjoho. Jag måste även köpa ett par nya studielampor så att jag får bättre ljus. Jag har lite saker att få ihop, men ha lite överseende. Jag har precis flyttat. Nu kommer ni få se mig svara på samma frågor 2014 och 2019. 5 år emellan snackar vi. Fråga 1. Vad har du på dig idag? Först så har jag vit, kabelstickad, Ralph Lauren tröja. Sen är mina trikåjeans. Min dragkedja där. Så det jag har på mig, det är ett linne från Chiquel. Vi har ett par byxor från Naked. Och den här cardiganen från Mango. Den är jättetjock och mysig. Fråga 2, någonsin varit kär? Ja, det har jag väl. Fast jag är inte kär nu. Big no no. Jag har ett förhållande nu och jag är jättekär. Fråga 3, någonsin haft ett jobbigt breakup? Jag har liksom knappt haft något seriöst förhållande. Nej. Nej, det har jag inte med tanke på att det här är mitt första förhållande. Dock så har jag haft lite sådana problem när man har gillat folk och de inte har gillat den tillbaka, vilket har varit majoriteten av gångerna jag har gillat någon. De har aldrig gillat mig tillbaka. Det var lika bra för att Lisa, typ 12-13 år, var inte redo för förhållande. Hur lång är du? Ifall jag visste hur lång jag var hade jag sagt. Men jag vet inte hur lång jag är. Jag är rätt kort. Vänta, jag ska hämta en måttgrej. Jag kör typ här blir det väl. Ungefär 1,55, 1,56 eller någonting. Jag är inte lång. Jag är 1,62 cm lång. Fråga 5, hur mycket väger du? Denna frågan svarar typ ingen på. Det har jag förståelse för. Eftersom att många tycker inte riktigt om att prata om sin vikt. Och det blir lätt så, speciellt på YouTube, så är det så att folk typ börjar skriva hatkommentarer och sånt. Jag kommer inte heller säga hur mycket jag väger. För det är egentligen helt ointressant för någon utav er liksom. Alltså jag vet vad jag väger, för jag vägde mig senast i morse. Men alltså såhär, det är väl bara en information som inte är relevant för folk att veta. Det viktigaste är ju liksom att man är bekväm i sig själv. Fråga 6, har du några tatueringar? Nope. Nej, jag har inga tatueringar, vill inte ha några. Tycker inte det är snyggt med tatueringar. I'm sorry. Kan ändra sig i framtiden, men jag tror inte det. Det är inte min grej bara. Fråga 7, några piercingar? Nope. Eller alltså ingen så här piercing, typ så här, oh, i ögonbrynet, oh, en i näsan, oh, en i läppen liksom. Utan jag har bara ett öringe där och ett öringe där. Jag har endast hål i mina öron. Jag har 2 hål där och 2 hål där. Vill ha 3 varje, men har inte kommit så långt med det ännu. Dock så vet jag att när jag var 13 år, så var min största dröm att ha en navelpiercing. Och jag tackar min mamma med allt jag har att jag inte skaffade en navelpiercing. Det räcker liksom med öronen. Jag kan gärna fylla på med fler hål där, men jag vill liksom inte ha någonting här. Alltså fatta paniken om man typ fastnar i typ en tröja och rycker ut den där. Jag vill inte ens tänka på det. Fråga 8, OTP. Jag vet inte vad förkortningen betyder, men det är typ så här favoritserie. Och jag kollar inte på någon så här serie typ så här som är typ, alltså typ, jag kollar liksom inte på Pretty Little Liars eller något sånt där. Jag tycker det låter skittråkigt om jag ska vara helt ärlig. Men alltså det finns ju typ filmserier. Just nu har jag fallit på att kolla Twilight-serierna igen. Alltså det är inte någon serie som har massa säsonger, men det är
Det är ju en serie typ. Detta är någonting jag vet jag inte hade koll på när jag var yngre. Jag förstod inte vad det var. Och det är ju liksom vilka man tycker passar bra ihop i en serie. Jag måste ju säga att min all time favorite är ju Damon och Elena från The Vampire Diaries. I love. Ber om ursäkt om ljuset också, det skiftar lite. För ett program. Alltså jag kollar knappt på tv om jag ska vara helt ärlig. Jag gillar svenska Hollywood tror jag, fast det syns ju inte längre. Ponyakuten går just nu. Sen så Toppmodell Sverige. Jag är ju en seriefantast, älskar att kolla på serier. Men om jag ska säga en, eller två stycken serier. En som jag har kollat på, en som jag kollar på nu som jag tycker om väldigt mycket. Ja, så då är det ju The Vampire Diaries, det är en all time favorite. Och sen något som jag och Carl kollar på nu, det är Prison Break. Han har sett det flera gånger tidigare. Men nu kollar vi tillsammans, det är första gången jag ser. Och det är riktigt bra. Recommend. För ett band. Jag lyssnade på något band, tyvärr. Jag älskar Planet Shakers, det är ett kristet band. Alltså de har så bra peppig musik. Utöver det, BTS, det är en koreansk grupp som jag älskar. De är så bra, jag har varit på två konserter av dem. Vad mer? Om vi ska se något svenskt då. Hovet är väldigt bra. Det har ju Carl fått mig att tycka om. Jag gillade inte dem innan. Någonting du saknar. Jag saknar min för detta hamster Hammy och min syras för detta hamster Snuffy. Och Snuffy och Hammy i tvillingar, eller vad tvillingar, vad man nu kallar det. Sommaren för 17, alltså jag vet. Jag har sagt till er flera gånger. Hur mycket jag vill ha sommar? Det är sjukt hur mycket jag vill ha sommar, seriöst. Alltså jag skulle säga typ Amy, min kompis uppe på västkusten där jag bodde tidigare. Henne saknar jag. Alltså vi var ju grannar, så det var ju bara att gå över till henne. Så det saknar jag. Hänga med hennes familj så. Men jag ska ju upp snart igen så att vi kommer ju ses. Det är inte så att vi aldrig kommer ses igen. Hon får gärna komma ner hit. Det är ett måste, verkligen. Men sen så saknar jag också... Men min syster Ida, alltså vi är ju så tajta. Och alltså när jag bodde hemma så... Alltså vi kollade hela tiden på serier och umgicks och sådär. Så att det är någonting man lätt kanske tar för givet typ när man väl bor hemma liksom. Att ja, men vi umgås liksom. Så att jag tror att när vi väl kommer umgås så kommer man verkligen ta vara på det tror jag. Jag saknar även djuren. Alltså ni vet, jag är världens kattfantast och vi har tre katter hemma. Ska man säga hemma fortfarande? Hos mina föräldrar så har vi katter och en hund. Och kaniner. Alltså vi har ett zoo. Men alltså jag bara saknar djuren. För ett låt. Mina förutlåtar skiftar hela tiden. Alltså från en dag till en annan har jag en ny låt liksom. Så att jag länkar i beskrivningen till någon... Eller flera låtar som jag tycker är väldigt bra just nu. Jag kan dela med mig av tre favoritlåtar just nu. Kan inte välja en bara. Så att vi har Tills mitt hjärta går under av Myra Granberg. Så himla bra. Sen så har vi Var inte rädd med Sebastian Staxet. Älskar hans musik, han är så grym. Och sen en favorit också, det är Circles av Post Malone. Hur gammal är du? Jag fyller 13 på söndag. Så att ja, den 23 mars fyller jag år. Jag är 18 år, född 01. Stjärntecken. Jag tror jag är väduren. Det känns nog ganska rimligt. Jag är vädur, men jag tror inte på stjärntecken eller så. Så att det säger mig absolut ingenting. Någonting du letar efter hos en partner. Jag vill att han ska vara lite längre med mig i alla fall. Jag vill inte ha typ en... ja, utan jag vill att han ska vara lite längre i alla fall. Jag har inte riktigt tänkt ut hur jag vill att en partner ska vara. Eller, hur säger man partner? Det låter lite såhär, partner till skolbalen. Han ska vara, alltså hålla igång kroppen och sånt. Inte typ på att sitta typ som en säck i soffan liksom. Utan gå någon sport hade varit bra. Verkligen typ våga visa att ah, det här är min tjej. Och, jag vet inte. Snälla någon, jag är bara 13. Jag ska inte tänka på allt sånt. Min livspartner än. Något jag har märkt, ett såhär attribut som jag uppskattar väldigt mycket. Som jag har märkt. Det är ärlighet. Min pojkvän Carl, han är väldigt ärlig som person. Han säger vad han tycker. Jag behöver aldrig oroa mig för att han ljuger eller liksom håller någonting, vad säger man, håller något borta från mig typ. Eller vad säger man så? Jag vet alltid att han säger som det är och det är någonting som jag verkligen uppskattar. Ärlighet är lika med tillit. Alltså, jag tycker att de hänger ihop typ. Finns det ärlighet så finns det tillit för att då... Vet man att man kan lita på varandra. Favoritmotto. Jag har inte riktigt något så här favoritmotto. Men någonting som jag gillar det är väl everything will be okay in the end. If it's not okay, it's not the end. Alltså nej, jag vet inte. Alltså det enda jag skulle säga det är väl liksom att gyllene regeln. Att behandla andra som du själv vill bli behandlad. Favoritskådespelare. I have no idea. Man kollar väl på filmen och är den bra så är den bra. Det är väl inte så att man följer skådespelare.
Eller är det bara jag som tänker så? Jag vet inte, alltså... Nej. Favoritfärg. Vit, grå, svart, beige. Jag gillar marinblå. Ja, men typ det kanske. Jag älskar neutrala färger. Alltså typ vit, beige. Alltså beige, det är så himla bra. Och man säger beige, inte beige. Alltså jag blir provocerad. Svart, grå, brun. Hög eller låg musik? Hög såklart, jag sätter alltid på hög musik. Tills min mamma säger att jag ska sänka. Hög. Vart går du om du är ledsen? Eller men alltså jag går väl till... Ifall jag är hemma går jag till min mamma. Ifall jag är i skolan går jag väl till någon kompis jag kan prata med kanske. Alltså när jag bodde hemma så var det väl typ min friggebod. Då det var mitt lilla kryp in, så att där kunde man ju sätta sig om man ville vara själv. Annars så gick jag väl till mina föräldrar och pratade för jag ville det. Nu vet jag inte, alltså jag har inte varit ledsen på det sättet att jag har haft behovet att behöva gå ifrån typ. Men då hade jag väl gått, jag vet inte, till mitt rum, kanske gå ut, jag vet inte, det märker vi. När jag har varit ledsen nu så är det väl att jag har gått till Karl då. Hur lång tid tar det för dig att duscha? Ifall jag har bråttom kan det vara klart på typ 10 minuter liksom. Jag gillar gärna att stå i duschen länge och ha jättevarmt vatten. Jag bara står där bara. Med hela skiten, alltså från att gå in i duschrummet till att komma ut. Halvtimme kanske. Det talar typ 10-15 minuter. Hur lång tid tar det för att jag ordnar dig på morgonen? Men alltså jag fattar inte riktigt med den här frågan. Är det bara typ smink, hår och kläder? Eller är det själva från när man vaknar till man går till skolan? För när jag vaknar till jag går till skolan är typ en och en halv timma. Jag vaknar klockan 6 eftersom att jag vill gärna inte sitta och stressa. Utan då kan jag kolla lite läxor och samtidigt som jag sminkar och vad jag nu gör liksom. Och sen så vi 7 så äter vi. Så att jag brukar alltid sega asmycket. Jag bara lägger på mascara bara. Alltså jag skulle säga typ max en halvtimme. 10 minuter och sminka mig. Jag är väldigt snabb nu för tiden. 10 minuter fixa håret. 10 minuter att hitta en outfit. Kanske lite längre om jag är på dåligt humör. Någonsin varit med ett slagsmål. Jag är inte riktigt en sån som gillar att typ göra catfight med alla. Nope. Turn on. Den här turn on, jag tror det menas här med killar. För så var jag för med Linda. Typ så var som typ så här turn on med killar. Och hennes fall var det typ så här. Käk, mocka, ung-grejen. Men min turn on med killar. Jag vet inte, men alltså typ första intrycket ifall man träffar någon ny lår. Som att han är liksom såhär bara, tjena tjenare, lite såhär chill. Okej, det kanske inte är någon turn on, men det är väl trevligt. Ett par bra ben. Turn off. Ja, Lin sa att hon tycker det är fullt med skalligt. Och det håller jag med om, jag tycker det är inte snyggt. Jag gillar inte bad boys. Jag vet inte, alltså det ger så dåligt intryck. När de är typ värsta typ gangsters. Alltså förlåt, men långt hår. Det ska vara kort och det ska vara stiligt. Anledningen till att börja med YouTube. Jag satt och kollade alla YouTube-videos typ som fanns. Alltså verkligen dag in, dag ut. Jag kollade på alla olika sminkvideos och jag tyckte det var så kul att se på andra smink och allt sånt där. Och sen så bestämde jag mig, men nu ska jag också börja testa här. Jag ville bara testa på, jag trodde om jag får väl typ 200 prenumeranter. Och nu sitter jag här i typ nästan 170 000. Det är ni som har skapat Miss Lisabelle kan man säga. Och jag vill tacka er jättemycket att ni prenumererar. Alltså ni är verkligen helt grymma, I love you. Jag var retad i skolan, hade inga kompisar att vara med efter skolan. Så att då hittade jag YouTube och började prata med en kamera. Och här sitter jag 9 år, 8 år. Jag vet inte hur långt det har gått nu. Senare. Och gör samma sak. Men däremot så har jag lite vänner nu. Rädslor. Det är nog ifall någon nära person går bort. Eller att typ huset ska börja brinna. Jag är rädd att det ska komma en jordbävning. Men det kan ju inte. Men jag är ändå rädd. Och jag är rädd för tornados. Jag är rädd för även om det blåser lite starkt. Så jag är jätterädd. Alltså, för jag har sett på mycket så här YouTube-videos när det varit så här tornados och orkaner, så att jag är väldigt rädd för sånt. Och ja. Mörker och hålfobi. Senaste saken som fick dig att gråta, det var i fredags då jag åkte till Halmstad. Jag klämde mitt finger i en sån här dörr som är så här jättetung som bara smäller igen. Så att ja, nu ser jag. Alltså häromdagen så såg vi en redlöst full kvinna sparka ena sin hund i magen. Alltså ni förstår inte
hur mitt hjärta brast. Alltså jag grät hela den kvällen. Senaste gången du sa att du älskade någon. Ja, det var ju denna videon. Alltså ni är verkligen helt grymma. I love you. Jag minns inte exakt när, men till min pojkvän. Meningen bakom ditt YouTube-namn. Och så vill vi ändå ha Lisa i det. Så att du blir Lisibel, tänkte vi först. Tror jag det var, något sånt där. Och sen så gick ju inte det. Och då tog vi Miss framför. För jag är ju en Miss. Och en Lisa. Så ja, typ något sånt. Kortfattat, Lisibel var upptaget. Så jag satte Miss framför. Senaste boken du läste. Just nu i skolan som har alla typ fått tvång till att läsa Fröken Europa. Och jag tycker den är ganska bra hittills. Jag minns inte. Men här kommer ju fråga 32 boken du tillfälligt läser. Men jag läser ju Fröken Europa. Det däremot vet jag. Jag läser The Selection. Dock så har jag glömt den boken upp hos mina föräldrar. Så att jag får hämta med den hem nästa gång jag är där. Senaste programmet du såg. Senaste programmet jag såg, det var nog Toppmodell Sverige. Vi kollar ju på Prison Break nu, så att jag såg det senaste igår kväll. Senaste personen du pratade med, det var min kära mor. Nej, men det var mamma. Min mamma i telefon. Förhållandet mellan du och den senaste personen du smsade med, det var nog... Och vi är grymma vänner. Det var min pojkvän Carl. Förut mat, allt med pommes. Pommes allt med sig själva. Hamburgare, pommes frites, kebab och tallrik som har pommes frites. Alltså, pommes frites is the limit. Korv och spaghetti, riven ost på, Ica Basic ketchup och sen krydda med svartpeppar och vitlökspulver. Plats du vill besöka, the USA. Alltså typ Venedig. Senaste platsen du besökte, ifall du menar ett land så var det ju flera år sedan i Holland. Ifall du menar en plats, skolan. Alltså jag har inte varit utanför lägenheten idag. Men typ Ica igår eller något. Är du kär? Nej, det är jag inte. Ja. Senaste gången jag blir förelämpad. Senaste gången jag blir förelämpad, det blir jag ju hela tiden på YouTube och internet. Internet är ju där alla samlas och bara skriver hat. Alltså, jag är så emot hat så att det finns inte. Alltså, snälla någon. Det var häromdagen jag blev anklagad för att ha gjort någonting som jag absolut inte hade gjort. Tack. Favoritsmak på godis. Surt. Sen så gillar jag de där sockerbitarna, ni vet. Alltså det ska vara en riktigt bra blandning mellan lite choklad, surt och sött. Alltså där har vi det. Så basically allt. Men inte lakrits. Förutom de röd-svarta dödsskallarna. De är riktigt goda. Om man säger lakrits, inte lakrits. Vilket instrument spelar du? Jag går inte in någon instrument. Men jag kan spela gitarr. När jag var lite mindre i förra huset. Så spelade jag lite piano. Jag kan spela Barnen i Bullerbyn på piano. Med ett finger. Nej men alltså, gitarr. Favoritsmycke. Det är dessa öringen. Det är bara såna vita bollar. Alltså jag använder dem hela tiden. Så, och sen så är det också mitt halsband. Mitt kors. Det här halsbandet som jag fick av min pojkvän i 18-årspresent. Senaste sporten du spelade. Jag red. Ridning då. Senaste låten du lyssnade på. Kom inte ihåg. Circles av Post Malone. Favoritragningsreplik. Tjena kexet, står det här och smular. Åh, den där är så ful. Alltså, det faller ju någon som ska ragga. Snälla, ta om den där repliken. Nej men usch bara. Usch. Har du använt den någon gång? Kexet och det? Nej, bara att mina kompisar på skämt då. Senaste gången du var med någon. Det var när jag gjorde Sanna eller Konga-videon med. Det var min pojkvän när han var hemma. Han är inte hemma nu. Men annars, om man inte ska säga honom, så var det väl hans kompis Jesper som var med oss igår och kollade på fotboll. Vem borde svara på de här frågorna nu? Jag taggar er alla, alltså alla som ser den här videon. Ni får göra den här. Kommentera ifall ni har gjort den här videon. Så vill jag gärna gå in och kolla på den. För det hade varit väldigt, väldigt roligt. Alltså som Lin sa, egentligen borde man kanske inte svara på det här. Men för skojs skull. Alltså om man tänker lite. Alltså min absoluta favorit YouTuber just nu. Jag är helt tokbesatt av henne. Det är Helene Torsgården. Så där hörni, nu har jag svarat på alla de här frågorna. Antar att det var en stor skillnad på vad jag svarade för 5 år sedan och nu. Men det är kul. Man ser utvecklingen. Man ser hur folk förändras. Och det är väl tur det att man förändras. Hade jag varit samma person som jag var när jag var 12-13. Då hade jag gråhud med sömns.
Men något jag bara vill säga till er som kanske missat det, så släppte jag en bok förra året. Den handlar om mitt liv från när jag var liten. Men liksom huvudsaken som jag pratar om är den mobbning jag utsattes för under min högstadietid. Och med ätstörningen och allt sådär. Så att är ni intresserade så finns det en länk i beskrivningen. Men ni får helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!